Fy på halvkärnan, Nelson! Nej, det ska väl inte du bry dig om, för det kommer nya axlar. De ska planteras i maj. Jag köpte ett Kasper på Domus ikväll. Nu ska jag fiska både lax och forell. Jag satt där i ekan och vittja min mjärd. Och plötsligt så fanns där en luftvärnskanon. Åh, oh, åh, oh, oj vad det låter bra! Åh, oh, åh, oh, oj vad det låter bra! Åh, oh, oj vilket gung! Jag köpte ett Kasper på Domus ikväll. Men det ska jag fiska både lax och forell. En ink med löja och en ink med sill. En med abborre och en full med fisk. Oj vilket gung!